Hej och välkomna till en litet speciellt avsnitt till av Hembygden för alla. Och vi ska köra lite kort på vår Tysklandssemester som vi kom hem från ungefär för en vecka sedan. Och det blev inte riktigt som jag hade tänkt mig, det här med bryggeriet och det som jag hade kollat upp i förväg och allt sånt där. Jag försökte kontakta dem, de var ju dåliga på engelska. På hemsidan står det att man ska kunna få mycket information om bryggningen och hur de brygger och de visar en runt och sådär, men när man kom dit så vet ju inte ens servitriserna och de som jobbade vad det är för öl de har ens knappt. Så att det är lite tråkigt. Men så det var väl lite synd. Och sen så tänkte jag visa lite av våran setup också lite snabbt här under tiden som jag pratar. Och här ser ni då hur vi har satt upp våran tält, vårat tipi-tält. Och det är ju 5 personer som vanligt som vi brukar vara när vi är iväg och tältar. Och det som är bra med camping det är ju att man tjänar mycket pengar och ja, man kan köpa mer bryggrejer helt enkelt, det är ju skitbra. Så att, och man kan lägga pengar på nöjen och mat och dryck istället för att lägga massa pengar på boende när man är iväg. Och vi har ju bott i både Amsterdam och Paris och tältat och i Tyskland flera gånger och sådär, så att det är skitbra. Och här ser vi lite bilder på också hur vi har packat, vi håller på att packa upp här under de här bilderna. Så att det är ju lite packning kvar som ska in i tältet och sådär. Men skitbra för att komma iväg billigt och tjäna pengar. Sen så säger jag ju lite andra grejer också i bryggvideon där som inte stämmer riktigt. Det är ju ett romersk inspirerat hus och källare som vi var i det här brygghuset. Så att det är ju inte byggt utav romarna. För de var ju inte ens uppe i norra Tyskland och inte ens och absolut inte på 1200-talet. Så att det var lite faktafel där. Men så kan det vara. Så här kommer väl en liten rapport då ifrån våra Tysklandssemester. Och så har det så bra så länge. Så ses vi i nästa avsnitt utav Hembygden för alla. Ja, då är jag nere i, inte i Flensburg längre utan i Lübeck. Men jag har köpt Flensburg och det var... Jag köpte 3 backar och det är 20 varje. Så 60 flaskor ska det räcka till en batch öl, tänker jag. Men det här kanske 600 spänn. 3 liter. Men det jag tänkte säga det var ju att det var väldigt svårt att hitta snygga flaskor. Så jag har stått och plockat ut här nu. Och det var jävligt svårt. Här fanns ju lite kanter och så, men de är betydligt bättre än de man köpte i bordershoppen i Flensburg. Men, ja, vi får väl se hur det går. Ska vi bara dricka upp de här ölen också och så använder vi den sen till vår egna öl, tänker jag. Så det blir skitbra. Nu ska vi se, nu ska vi åka härifrån och så ska vi åka in till ett bryggeri faktiskt och käka in i Lübeck. Som ligger i Gamla stan som jag förhoppningsvis kan filma lite i. Vi får se hur det ser ut. Men vi ses där då. Ja, vi tog en liten paus innan vi ska till restaurangen. Till ölbryggeriet och ja, ligger här och håller gött i gräset. Men ligger precis framför Fanetten, Holsten Tå. En utav dem, eller den enda utav de kvarstående city- eller stadsportarna i Lübeck. Så ja, vi ska snart gå in till restaurangen. Nej! Ja, då har vi käkat färdigt vid en bryggtallrik och ni ser bilden på den här, jag lägger in den. Och så har vi druckit de här 3 ölen då som är på den här listan. Ja, det var väl ingen speciell öl. Nu kör vi IPA här nu sista. Och lite coolare med den här lokalen då, det är att den är från typ 1200-talet. Och tydligen så var det väl romarna som byggde det här huset och det har varit bryggeri då i sen typ 1600-talet tror jag. Och här har vi då en liten, vad jag antar är en koktunna. Och så har vi en mäsktunna där borta tror jag. Och så, ja. Ölen här då, den är ju hembryggd, eller bryggd i huset kan man säga då. Det var gött att dricka en unik öl på en
restaurang som brygger sin egen öl. Och ute, här ute till vänster så har vi då en liten uteservering där. Där de dricker öl också. Där man kan käka och dricka god öl under ljumma förhållanden, vilket det väl är ute nu. Det har varit 28 grader här idag, så att det är jävligt svettigt. Så ja, vi ska väl inte... Får väl inte så mycket mer information av de som jobbar här, tror jag. För att de... Ja, de kan inte så mycket om öl, verkar det som, när man frågar dem. Så att, det är tråkigt. Men, ja, jag avslutar väl det här äventyret i Bordekoppen igen, i Flensburg. Och synd att de här var lite coola, tyckte jag. Flensburg-flaskorna, men den kostar ju fan 170 spänn. Jätteflaska, 2 liter. Lagom att ha med sig någonstans, eller inte lagom, lite för lite faktiskt. Ölstövel. Så den här tänkte jag faktiskt köpa också, med lite olika trippar av öl. Så får man lite flaskor till också, som man kan fylla sin egen öl på. Och ett litet ölställ också. Det är perfekt faktiskt att ha på fest. Så jag avslutar väl det här bryggeäventyret. Eller bryggeäventyret, men det bryggrelaterade på resan helt enkelt. Kolla, de har sådana här också, så de har alltid i Bulgarien. Öl på petflaska, 1,5 liter. Det är fan skitbra. Varför har vi inte det i Sverige? Det är ju underbart. Så ja, vi ses nu igen i nästa video. Ha det gött. Hej hej.